Min telefon har spruckit, jag tappade den i golvet. Åh, så tråkigt. Sad. Very sad. Hur ska man då kunna vara YouTube-stjärna om man inte har någon fungerande lur? Jag får helt enkelt vända på den och så får jag zooma in på dig. Ser ni? En väldigt, väldigt sprucken skärm. Och det värsta av allt är att det går att ta selfies. Man ser ju ingenting, den är liksom, det är ju helt suddigt. Fem sprickor över kameran. Men jag tänker att om jag tar en liten nål och petar bort sprickorna, då kanske selfien kommer funka. Till detta krävs en liten hårnål. Let me take a selfie.